funktionärer som befinner sig här i Luleå Energiarena. Och vi ska spela Eurocup. Jag som är stilen idag, vi heter Birgitta Jakobsson och jag kommer att växla i den här svenska och engelska. Men först några ord till våra gäster. Bonsoir, bienvenue à Umeå, à l'équipe Flammes Carolo. And for the lineup, starting with number 4, Captain Amel Bouderra. Number 5, Team Mensah. 6, Victoria Majekodudli. 7, Laura Lundgren. Hej och välkomna till denna webbsändning av Julkup-matchen mellan UDOMINATE och Carolo från Frankrike. Vi som ska leda den här sändningen är jag, Mikael Micah, och min kollega Jesper Gustafsson. Den här matchen är väldigt viktig för UDOMINATE. Vad tror du om utgången av det? Så kan vad som helst hända. Ja, de har förlorat med -10. Det betyder att de måste vinna med 11 här hemma för att få en fördel mot dem. Är det möjligt? Självklart. Allt är möjligt i basket. Det är ju det. Det är det som är förtjusningen med den här idrotten. Laget som UDOMINATE startar eller ställer upp med, väl, det är någon skada de inte fått rapporterat om. Sen det kommer vara ingen ny i alla fall. Nej, så att det är de gamla vanliga med Westerberg, Olle Mörsen och Agnes. Yes. Carolo har ju ett väldigt rutinerat lag här, men point guard som spelar i franska landslaget, Amel Bouderra, och hon var ju otroligt duktig när hon spelade borta. Så hon kommer nog vara viktig att ta bort för UDOMINATE. Ja. Så hon skjuter bra siffror i både Eurocup och i franska ligan. Och när jag såg henne nu på morgonträningen så missade hon inte många öppna. Nej, det är det som är skillnad mellan den inhemska ligan. Ute i Europa så missar de inte. När de får lägen blir man straffad. Ja. Sen franska ligan håller ju lite högre klass än svenska ligan också. Så det är konstant bra motstånd. De möter ju lag som ni möter förut med Villeneuve och liknande lag. Ja, det är en fantastisk kvalitet. De är otroligt atletiska spelare i franska ligan. Ja. Här kommer Martina Stålvall till inspringande. Hon kommer vara viktig idag med sitt skytte. Oh ja. Kommer hon igång då kan precis vad som helst hända. Ja, vad tror du kan bli avgörande i matchen? Jag tror att om UDOMINATE klarar av fransyskernas storlek så tror jag att det här kommer att gå jättebra. Jag vet inte statusen på Dia Lukashikova, om hon är skadad eller hur mycket hon biter ihop för att kunna vara med här. Hon får i axeln ganska nyligen. Ja, i landslaget ja. Hon stod ju över sista damliga matchen här. Så att hon ser dem värma ut upp för fullt. Så att. Jag pratade lite med Bosse förra matchen och han tyckte att de gjorde en bra match i Frankrike. De fick skjuta alldeles för mycket treor, fransyskorna, och det ska de verkligen jobba för att ta bort. De är ju faktiskt lite större än fransyskorna, men de är otroligt atletiska, så att det är mycket att jobba med. Så de ska, Bosse sa att de ska försöka gå väldigt mycket inside och försöka få fallproblem på deras stora spelare. Jag var ner på morgonträningen som fransyskorna hade, och de jobbar väldigt mycket med screensituationer för att få bollen inside, och sen väldigt mycket för deras lilla skickliga point guard verkar vara. Så vi får se vad som händer idag. Pratade även lite med coachen och han försökte höra lite skvaller om Dia och sådär. Och de var väldigt oroliga om hon skulle vara med. Så de hade stor respekt för henne. Ja, det kan jag förstå faktiskt. Sen var Bosse inne på att när de möttes borta så fick Francisco 22 straffkast och UDOMINATE hade endast 7. Och det var någonting de måste vara mer aggressiva till korgen och försöka få med sig mer foul och få gå till linjen. Jajamän. Får vi se, Dia verkar inte starta. Det verkar bli Zenta, Melnika, Martina, Tanja och Sanone. Fortfarande ingen jättedålig femma. De ställer på golvet här. Det är tjejer som kan lira basket, alla fem. Ja, det är riktigt bra femma det här. Alla av dem har landslagserfarenhet. Dagens domare är... Ska vi se här, vi måste få papper. Jag har inte fått någon statistikpapper än. Nej. Jag ber om ursäkt, vi ska ta reda på dagens domare, vad de heter. Vi återkommer med det. Starten på sådana här matcher brukar ju vara otroligt viktiga. När vi mötte Villeneuve så öste de ju på direkt från början. Så det gäller för UDOMINATE att vara med från minut 1. Corollo startar med Kalena Mosqueda-Lewis. Vi ser vad mer har här. De har nummer 4. Amel Bouderra, det är en fransk landslagsgard, nummer 4. Alice Théo, centern. Riktigt duktig center där. Och så sista är 16. Lidia Tursovic. Yes. Vi har fått domarna här också. Vi har en finsk kvinnlig domare, Karolina Andersson. Väldigt finskt namn. Sen har vi Juris Kokainis från Latvia och Gorans Slivic. Ja, vi får dubbelkolla uttalet på det sista namnen här. En stark mål där, lägger två första poängen för UDOMINATE. De börjar skicka in den direkt. Ja, så det var som du sa, de kommer försöka skicka in bollen inside tidigt. Ja, ett bra spel. Precis det de jobbar på i morse. De jobbar till och med på passvinten som garden gjorde. Det är detaljer som avgör. Imponerande. Assiskernas boll. Och så är det pris här. Ja, det var tveksamt, men det är nästa boll som gäller. Nummer 16 här, Lidia Tursinovic. Jag såg morgonträningen i morse så trodde det var någon liten junior som var med och reste med laget. Men hon startar här nu och verkar aggressiv i försvaret och verkar spela som en startare. Så att jag hade helt fel där i min analys i morse. Santa kvitterar till 4 lika. Inledningen av matchen har börjat bra för UDOMINATE, till och med. Ja, det måste Tanja vara med. Micah. Kyrkina tar trean. Och den sitter. Det ser lite forcerat ut, men det där är ett klassiskt Stålvall-skott. Hon är duktig. Duktig att skjuta från dribbling. Ja. Det är vi 2 poäng, ett kast. Matchens första foul drabbar Zenta Melnika på första foulen. Det ser ut som Salih Cavidano ska in. Yara Sanone som får gå ut. Alicia Devon är det här. 193 cm center. Född 91. Och nu USA. Maryland. Otroligt långa armar. Ja. Påminner om John Pettersson på hans skola och landslaget. Arman längd alltså. Ja. Direkt av bänken, nej. Jag tycker jag är sköna med Sally. Hon funderar inte. Hon kommer in från bänken och tar sitt första skott direkt. Och Dia var på väg in här också. Ska göra sitt fjärde poäng där. 9 lika. Kalle tar ett svårt skott där. Det är bra försvarsspel. Bra retur av Tanja där. Man märker ju, det skickas på lite mer här än vad det gör i damligan. Det är inte fult, men bara mer fysiskt. Det är mer fysiskt. Det är jättestor skillnad. Vi pratade om det förra sändningen också. Det är enormt stor skillnad. Det är svårt att ställa om när det är... Ja. Du spelar på lördag igen mot Tälje här nu. Jag skulle vilja ställa om det fysiska spelet igen. Jag vet Tanja har haft problem många år med att faula ut i damligan. Men hon funkar ganska bra i Eurocup. Både med Norrköping och med Luleå. Det där är en end one igen. Det är Melnikas andra foul. Det är viktigt att inte hålla på så mycket foul här. Hon är otroligt viktig för dem. Ja, det är andra gången hon kommer in ganska sent i situation nu. Det är synd. Det är synd för de behöver henne. Ja, nu lirar vi. Ja, bra försvarsspel här. Bra försvarsspel. Ja, jag kom in i en ganska trång situation igen. 2 turnovers nu. Ukrainsk center, nummer 15. 30 år gammal, ukrainsk center. 1,93. Tänker inte ge mig på att uttala varken för eller efternamn. Valeria Berezhynska. Ja, det var inte så väldigt bra. Det var mycket konsonanter i där. utbyte. 10. Haida Minte kommer in. En fransyska. Väldigt atletisk. Jag surrade med coachen lite i morse som sagt. Och han sa det att de gillar att rotera. Och allt är liksom byggt runt deras point guard. Men de gillar att rotera folk ganska mycket. De roterar runt mycket. Och jag ser här i statistiken hur de har... I Eurocup så har de 6 tjejer som spelar 20, närmare 30. Men sen resten av dem spelar mellan 7 och 16 minuter. Så alla in och lirar och bidrar. Och de verkar ju ändå... De verkar ändå vara där ute och bränna kalorier liksom ganska i högt tempo och göra ordentliga grejer. Kul att se samspelta lag. Sen får Dia sin första fall. Ja, lite rörigt anfall där. Ganska stort fransyska med 2 stycken på 1,93. Ja. Jag tror det är lite taktiskt bra från franska coachen. Melnika måste sitta. Ja, då går de stort. Ja. Så, nummer 23, stora amerikanskan här. Kloss ut på stålvant. Stor tjej, man skjuter 65% från trean. De har 3 tjejer som skjuter över 55% på 3-poängslinjen. Det är bra. Bra retur där av Dian. Viktiga poäng där. Det rinner iväg nu i början här. Ja precis. Nej. Och man kan inte bara skjuta 3. Man måste ta returer och spela försvar också. Så att... Bara Vitryssland har en trea. Eller ligger hon på 40%? 55. Hon har bara 79 stycken. Ja. 9 treor i Eurocup. Så hon skjuter dem. Men det är ändå på 2-3 matcher här då. Det är ändå ett par styck. Det är 3 per matchen nu. 5 matcher. Det är 5 matcher i Eurocup. Mm. Men det är en omgång kvar efter det här. Det de har spelat i Eurocup 2016-2017, det är mot Wasserburg. De vann mot Wasserburg, ja. Luleå basket. UDOMINATE. Freiburg och Freiburg. Det är 2 kvallag. Jajamän. 3/4 matchen här. Ågren Malmö tar timeout här. 11-18. Jag tycker själv att det är en bra timeout. Så att försöka stoppa deras flows nu här. Det är jobbigt när man tappar. Man får ett stort underläge direkt. Alltså. Jo, jag har känt på det själv. Det var i Nässjö i... När var det? Det var där. I tisdag. Så Nässjö är alltid tufft. Lång resa. Så kommer vi dit och åker på 0-11. Ja. Så vi vet hur det är. Men det går att grävas upp från det också. Det här är ju fortfarande, det är inget problem det här. Det är -7. Skjutsar de till det här lite grann så kan vad som helst hända. Ja. Det jag tycker ser mest oroligt ut, det är att Zenta 2 fouls här tidigt. Och det var ju det vi sa, inte får hända. Det var nog en liten taktik också för att gå inside och försöka dra. De gjorde ju dominance taktik helt enkelt. Ja. Och lyckades betydligt bättre. 4-1 till avfall. Ska vi se vad som händer? Om det är någon zon eller någon kombinationsförsvar eller om det är bara att de byter allting. De är ut ganska aggressivt. Det är aggressivt. Ja. Ja, men de tar bort en possession för fransmännen, höll jag på att säga hela tiden. Fransyskerna. Ska vi se vad de hittar på här. Det där höll på att gå. Nej. Nej, det är viktigt att sätta om det öppna skott. För det var relativt öppet det där. Måste i. Jag gillar det där, även om det inte går in nu. Så aggressivt i korgen. Ja. Det är slarvigt, skulle slita ner den där turen och istället så får fransyskerna en chans till att göra mål här. Så fransyskerna timeout, vad tror du franska coachen vill få ut för det? Han vill ha ut ett bra skott från baseline här. Eventuellt prata om någon ändring i försvar. Vad skulle du försöka ändra i det? Jag vet inte, jag tror bara... UDOMINATE har sprungit ganska mycket samma spel nere på offensiv halva. Kanske de pratar om det. Inte för att de har fått ut jättemycket av det, men kanske prata om det. Hur de ska lösa det. Kan också förbereda dem för att UDOMINATE fortsätter mixa i försvar. Ja. Men vi får nog se någon offensiv variant här från baslinjen. Relativt ung fransk coach. Assisterande coachen vet jag Terrence Augustby, vårt lag, hade spelat med förut. Så ganska ungt coachpar. Vi ser vad de hittar på här. Nu ser vi det bytande försvaret igen av Umeå. Ja, kom undan med igen. Bra jobb. Bra jobb. Franska coachen ser inte överdrivet förbannad ut, så jag vet inte. Var nog där de hade tänkt sig. Ja. Förutom stegfeler och såklart. Riktig offensiv där av Santa. Ja, det är bra driv i henne. Jag gillar hur hon spelar. Det är väldigt riv och slit. En viktig trea där. Alltså. Ja. Alltså, det är som du säger. Alltså, det ser inte alltid så kontrollerat. Det ser ut som en riv och slit. Men hon är väldigt kontrollerad i sitt spel. Och hon gör ingenting bara för hastat. Jag gillar henne väldigt mycket. Jo. Bra försvarsfärg. Jag ska inte berömma den. Jag tyckte hon stängde baseline, Claudia, men öppna upp och då straffar jag sig. Ja, men fan, jag tycker direkt de bytte försvarsspel här nu så ser de lite mer aggressiv ut i anfall också. Ja. Det är som att de taggar upp sig själv där. Ja, men det ger då, alltså ett bra försvarsspel ger energi. Och inte träffar de senaste 3 screensen som är satta här. Och så blir det någon isolering från Jaja. 7 sekunder kvar. Turnover. Den där gillade inte franska coachen. Nej, nu är jag uppe vid halvplan här nu. Vi ser 1,2 sekunder kvar. Carolo har foul att ge, men det kanske man inte vågar med så lite tid kvar. Vi ser vad de hittar på här nu. De hinner alltså fånga och skjuta. Jag tror inte de hinner fånga och dribbla. Fånga och skjuta. Nej, det blir inget bra. Det blir inget bra alls. Jag tror det var ett väldigt stillastående inkastspel det där. Svårt att få ut någonting av det. Ja. Det är där du behöver en spelare som knyter skorna och får tiden att gå lite grann så man hinner sätta upp något bra. Ja. Vad tror du Bosse fördelar till UDOMINATE? Bosse ser väldigt positiv och han ser väldigt glad ut där nere och verkar mana på tjejerna och fortsätta. Jag tycker de är helt rätt om de fortsätter med sitt bytande försvar, för det förvirrar fransyskorna ganska mycket. Jag tycker de har gjort det bra också offensivt i sin aggressivitet och hur de attackerat. Jag skulle vilja ha mer, Jaja skulle vilja ha in lite mer i bilden. Hon är en X-faktor, jag gillar hon spelar defensivt och, men även att hon är med offensivt. Hon måste komma in nu. Hon ser lite deppig ut där på bänken. Hon måste släppa det där nu och köra på. Ja, hon behövs idag. Ja, hon behövs absolut. Alltså hon är så nyttig för laget. Ja. Nej, och som vi har ju bott i Umeå ett tag nu och du är coach här och så här. Men det tar ett tag innan man börjar som inse hur duktig och hur viktig hon är för laget. Ser du henne en match kanske inte fattar storheten med henne. Men hon är ovärderlig för det här laget. Ja, jag håller med. Som du sa, jag coachade henne i 2 år och hon var väldigt nyttig. Det var en av mina favoritspelare för att hon gör så mycket tysta för laget. Mm. Och sen kliver hon fram när det verkligen behövs. En hårdsvariant igen. Driving kick. Ingenting. Vi ser om Martina kan trolla fram någonting. Hon fick till ett byte. Ja då. Riktigt bra lirat. Ja, riktigt bra lirat. Det får vi vara nöjd med. Satte förra trean också. Man har lite snett och jag vet inte, det är som något hemmasnickrat skott men det går i den där. Ja, får hon bara andas och fångar den där bollen så går det där i. Jag ska byta den försvar, fall. Nämen. Mycket fint. Men Umeås mjuka plankor, ja där fick de till det. De där brukar trilla i på de här plankorna. För de är som Uppsalas Dyrishov gamla plankor. I närheten i alla fall. Väldigt mjuka plankor. Ja, vi fick lite statistik här från första. Och returtagningen ledde Corollo med 11-9. Fick väl några fler returer nu här. 2 poäng så har de 57% Corollo och... UDOMINATE har 33%. Vad sa du? 33% från tvåarna. Från tvåarna, sådär. Och det har 33% på treorna också. Pick and roll. Och byte. Löström bra defense av Masamba. Ja då. Ett bra försvarsspel där. Fick en 24-klocka utav det aggressiva försvarsspelet. Scoutat verkar det där vara. Kommer en shuffle screenen och så stäger den här ska vi se. Lite trångt. Lite trångt. Ja, de är stora fransyskorna. De är stora på flera positioner. Inte bara fyran och femman. Vi så två ganska bra lägen nu inside. Ja, där har den. Och så knackar igen den där. Det där är foul. Ja, bra på offensiv och på foul. Riktigt bra jobbat. Det är viktigt sånt där. Det är energi. Ja, energi. Nu har vi fått lite fika här. Energi. Det måste även vi ha. Exakt. Till foul där. Slarvar de bort bollen där. Fan tråd med sånt där. Nej, och det har väl varit lite, vad säger man, akilleshälen. Ja, man har slängt bort ganska mycket bollar i dem nästa år. Det är tufft. När du börjar ligga där över 13-14 turnovers, det är svårt att vinna matcher alltså. Ja. Tanja sin andra, det här första året. Mm. Hon har hållit sig bra. Ja. Hon har hållit sig bra. Ofta hon blir fångad med handen i kakburken och ska vara där och gräva och slå, men hon är bra utan att göra det. Bra pass där in där, ett bra spel där. Alicia Devon, 2 poäng där. Ja, väldigt hög procent, 4 av 5 inside. Ja. Upp med långarmarna, plankan och lägga i den. Kommer högt uppåt. Ja, jag får en foul där. Det hade kunnat gå åt vilket håll som helst. Och vi ser repris på den där, kanske mitt öga ljuger, men det kändes som att... Nej, det var rätt faktiskt. Ja, det var rätt. Det var rätt. Det var svårt där. Här sitter vi 2 stycken, jag tycker det var... Men ändå hade domaren rätt. Man har väl tyckt förr. Men när man står och coachar så är man ju närmare på något sätt. Det är svårare här uppifrån. Vi sitter alltså 60 meter ifrån planen och försöker göra den här analysen nu. Så det är därför. Nu har det runnit iväg lite grann. Det är 10 poäng. Ja. Det gäller att få stopp här. Fått väldigt enkla poäng inför rollen. Det måste en timeout. Ja, den kommer där. Corolla som skruvar upp tempot och får mycket enkla. Så det, där måste man transition defense vara mycket, mycket bättre. Ja. Att koll på var bollen är. Koll var spelarna är för det första. Springa hem först och sen jobbar man. Vi ser hur fransyskorna har löst UDOMINATEs anfallsspel nu. De byter den här lilla handoffen på sidan och så försöker de hålla kvar dem på den sidan så mycket som möjligt. Jag tror det var därför hon försökte driva där. Just i bitet så försökte hon driva Okockyte. Men då är fransyskorna jättestora på hjälpsidan. Ja. Bosse ser väldigt lugn ut fortfarande. Ja. Precis, det brinner ingenstans för dem än, men nu fortfarande fortsätter man med det här spelet. Just nu med lite forcerat och turnover så kan det rinna iväg. Och det tror jag ska vara lite oroliga för. Det känns som en liten stress i underlaget. Att det är en stress i spelet. Se om fransyskorna sätter lite press här. Löser de det med att Sally tar upp bollen jättebra. Mycket bra. Mycket bra. Direkt till timeout. In med den till Santa och högerläget. Jättebra. Bra byte där. Måste ta med turerna. Ja. Vi måste veta vem vi closar ut på också. 7-10% från trepoängslinjen. Så jag vet inte om vi behöver springa dit. Ja, det är väldigt viktigt i den där scoutingen och veta vem är skytt. Och framförallt den som inte är det. Ja. Ja, tidigt skott och fransyskorna pushar. Ja, hon är duktig. Mycket bollfinter och mycket vuxet spel. Ja, spelar man i franska landslaget så är man duktig. Jag får en foul för det då. Precis. Men hon styr som hela spelet, alltså är trygg i sig och fördelar bollen bra. Gör småfinter hela tiden. Ja. Alltså, det är inte att hon går på samma tempo, utan tempoväxlar, gör en liten fint och får de där små fördelarna. Ja, jag hade så fått för mig att hon var jätteung. Hon är född 89. Och i det här sammanhanget så, ja, men det är inte superungt. Hon ser väldigt ung ut. Ja. Född 89, 1,60 lång. Men riktigt duktig. Ja, det är bra bollrörelse, men tyvärr. Lite dålig timing i den där katten. Farligt, var inte släppa henne. Nej, det där går inte. Det... No ball inside. Kickar franska coachen på FIBA engelska. Där har vi en bra boll inside. Mycket bra. Vi ser, jag tycker ändå nu Dia är väl ingen riktig banger inside, men jag tycker ändå det ser ut som att hon är lite orolig för den där axeln. Hon är inte in och trycker på så mycket inside, utan hon det syns att hon är lite besvärad av axeln. Ja, det syns verkligen. Och i med båda två. Riktigt bra. Tanja vill ha att vi ska spela med 6 spelare i UDOMINATE. Hon säger inte till någon. Slut fick Dia veta att det var hon som skulle byta. Man kan ju alltid försöka. Ja. Bra försök, men... Exakt, du är hemmaplansfördel. Jag får en 3 till. Det är väldigt aggressivt fransyskorna i försvaret här, ser de löser det. Och bollrörelse och mycket rörelse brukar ju hjälpa. Åh, jäklar. Det här var en fin block. Det var en riktigt sjukt block. Du får det där bakspela. Ja, det såg ut som så faktiskt. När jag försöker göra två saker samtidigt. Jag sitter här med datorn och kollar på lite stats. Och så försöker jag kolla om det är bakåtspel. Jag tycker det har blivit svårt sen de ändrade bakåtspelregeln. Alla coacher är upp och gnäller, men repris här får vi se. Ja. Alla coacher är upp och gnäller på domar, men det är ingen som har en aning om hur regeln är. Ja, det var stegfel de ville ha. Ja, just det. Ja. Det var nog inte ett bakåtspel. Nej. Men bakåtspelsregeln är så att alla 3, 2 fötter och bollen ska studsa på främre planhalvan. Ja. Du kan egentligen stå med båda fötterna på främre och dribbla och bakåt. Jo. Men har alla tre varit över, då får man inte gå tillbaka. Nej, precis. Nej, precis. Nej, och jag menar, alla kan ju läsa det ur en bok. Men sen ska du... Nu creddar jag domarna här igen. Men alltså, alla kan ju läsa det i en bok. Men sen ska du göra det liksom... På en halv sekund ska du göra den bedömningen. Ja. Ja, det är inte jättelätt. Jag tror basket är enda sporten där domarna har pipan i munnen hela tiden. Ja, det är nog det. Jag tror franska coachen timeout. Vad tror du han vill få ut av den? 11 poängsledning, 2,56 kvar. Jag tror bara att han vill att de ska lugna ner sig lite mer och liksom inte bli stressade, för nu de inte verkar vara på gång och vill trycka på och vill liksom försöka göra någon comeback här nu. Men jag tror att han bara försöker lugna ner dem och säga till dem att vi leder nu, vi har inte bråttom någonstans, fortsätt bara mala på. Jag tycker sen Bosse tog timeouten här så har han fått stopp på deras transition. Kan springa lika mycket och det är ett bra jobb. Nu så ska vi se om det kommer någon liten press här. Det brukar vara ganska avslöjande när man slänger in två minsta tjejerna på returtagningen. Kan det vara något på gång? Ja, det var en liten press på gång här. Zonpress. 2-2-1. Verkar vara en delay. De backar av hela tiden. Ja. Ta sekunder. Det är otroligt viktigt i basen att ta sekunder av motståndarna. Ja, nu är 8 kvar här för fransyskorna att hitta på något bra. Och då har de helt rätt händer. Ja, det är en offensiv. Jag fick de bra betalt för sin press. Mycket bra jobb. Mycket bra jobb. Ja, den var... Ja, det är bra defense. Bra defense. Riktigt kvick i sidled. Lillgardarna. Ja. Jag gillar med Santa Okockyte. Det händer direkt som får bollen så händer någonting. Ja. Hon står aldrig och funderar utan... Nej. Hon catchar och attackerar, catchar skjuter eller skickar bollen vidare. Och där kommer en trea till. Det är hon nu, Ukraina-centern här nu. Igen som vi gjorde en liten snabb scouting på. 75 av 9 i Eurocup, 55%. Och det är väl 2-2 i den här matchen. Jo. Ja. Vi ser det nu, fransyskorna lugnar ner lite grann nu. Det är liksom, de leder, de har inte bråttom någonstans. De sätter bollen i sin point guards händer och så har de ett 55% skott här. Ja. Eller då idag ett 100% skott. Ja. Jag förstår, man kan inte hjälpa från henne. Alltså man måste vara kvar där. Och speciellt om jag satt 2 stycken så nästa anfall släpper han. Mm. Det är jobbigt det där med stora spelare som skjuter bra utifrån. Det är jobbigt att täcka och man ser det mer och mer. Både 4:orna och 5:orna kan steppa ut och skjuta den. Ja. För det, defensivt så är stora spelarna mer vana att hjälpa och täcka in än vad de är och closea på skyttar. Så att även om UDOMINATEs coacher har gjort klart för dem att det är en skytt, så kan det sitta i ryggmärgen och vara in och hjälpa och in och gräva i UDOMINATEs stora tjejer. Så det är tufft det där. Man märker mycket ute i Europa så är det många stora spelare som kan skjuta. Ja, absolut. Hon är fantastisk. Vilket spel, alltså missade det där. Ja. Ja, det har varit riktigt bra spel. Ja, det där får inte missa. Det där kollar, bollen går. Ja, rätta domaren där också. Hon är sist på bollen. Viktiga sista 48 sekunder här nu av första halvlek. Minus 15. I UDOMINATE så är det bara en person som skjuter över 30% från treorna. Det är bara tre personer i UDOMINATE som har skjutit treor. I Eurocup. Och det är Martina Stålvall, som skjuter 40%. Sen har vi Santa som skjuter 30%. Och jag skjuter 15%. Och sen är ingen annan som har skjutit det. Ja, Tanja skjuter det, men 0%. Ja. Ingen annan satt inte det. Och Frida Modig har skjutit det. Väldigt viktigt stopp här nu. Sista 10. Bra skottmod. Skottfilten är fantastisk. In med bollen snabbt nu. Det är en sekund kvar. Ja. Det är en fokusgrej. Det där får inte hända. Dia ska ta bollen in med den. Det är 4-5 sekunder kvar. Hon bara kastar bort det. Ja. Det är ett fantastiskt trepoängsskytte för bortalaget i den här matchen. Det är som vi har pratat om, de har flera spelare som är över 50% för trepoängsskytte. Och det är någonting ju de måste prata om i omklädningsrummet här. Att kan inte låta dem stå och skjuta fritt ut, utan de måste i alla fall utmanas. Ingen springer ut ens. Helt öppet på 55% i skytt. Måste vara mer aktiv i försvarsspelet. Och i alla fall gör det svårt att passa ut den till dem. Även om man inte hinner så måste du vara där med händer och så att man hinner jobba sig ut. Och får man skicka ett stenhårt pass från baseline rakt upp till stoppande key och då är en lång väg att vandra och hinna utmana det skottet. Lite highlights här från första halvlek. Ett fint spel där utav Franciskorna. Då ska vi ta en liten paus här. Ta lite kaffe och så återkommer vi om cirka 10 minuter. till då. Eftersom man inblockade i Carolo är nummer 15 av Valeria Berezhynska med en poäng. Och i UDOMINATE gör Santa Okockyte 7, Zenta Melnika 6 och vi har också Martina Stålvall. Jag tänkte ut och passa på. Ni har väl koll på att det är ganska fullt, eller vad säga, med matcher i december. Vi har idag torsdag och redan på söndag behöver vi tillbaka i den svenska ligan och vår tälje i. Så det var den 4:e klockan 6 på alltså. Så vi har precis uppehåll en vecka och så kör vi en sån där fight igen Norrköping. Ja, välkommen tillbaka till andra halvlek. Vi har fått i oss lite fika här. Laddat inför ett förhoppningsvis spännande andra halvlek. Jesper, vad tror du UDOMINATE lyckas förändra? Ja. Statistiken inför första halvleken och de har 75 av 8 på trepoängarna för Rollo här och de har 52% på tvåpoängarna, 62,5% på trepoängarna. Det är ju fantastiskt. Bara 2 straffar. Rollo leder i turtagning med 25-14. Men de har faktiskt gjort 10 turnover jämfört med UDOMINATEs 4. UDOMINATE har 29,2 på tvåpoängarna och 33,3 på treorna. De har gått till väljningslinjen 8 gånger och satt 4 av dem, så 50%. Jesper Gustafsson, vad tror du börjar förändra nu inför andra halvlek? Det är det första jag tror. Hon sprung runt nu med 7 assist i första halvlek. För det andra så jag tror bara att UDOMINATE måste sluta försöka hitta homerun-skott. De kommer inte sätta något skott som tar dem tillbaka helt i matchen, utan det här är, de måste hitta ett bra skott varje anfall. Det får inte bli tidiga stressade skott, utan det måste finnas ett lugn i spelet, och de måste lita på det de gör. Och det har känts bitvis stressigt, vilket jag kan förstå när fransyskorna chippar iväg lite grann hela tiden. Men de måste ändå hitta tillbaka det här lugnet. Ja, man ser ganska tydligt här där UDOMINATE spelar med Dia Lukashikova och Zenta Melnika inne, så håller de bra. De två har gått, vi har gått 4 minus och Zenta har gått 5 minus. Så när de är inne, då håller de jämna steg med dem. Salih har gått minus 18. Hon kom in aggressivt, sköt någon trea direkt från bänken, tog någon drive och sådär. Och det, jag menar, går de här i så är det en helt annan grej. Självklart, jag kan uppskatta Salih, hon kommer alltid in redo, hon kommer alltid in aggressivt och sådär. Och jag kan uppskatta det, för hon är en liten sparkplug för laget. Tyvärr så pillar hon i styr dem där. Det är en helt annan grej. Ja men Salih, en bra ledare i gruppen också. Sliter för laget. Carolo kom in med bra flyt i spelet, men tyvärr stegfel på amerikanska skytten här nu. Helt onödig blåsning enligt mig, men det var nog stegfel. De startar större i andra halvlek. UDOMINATE kommer in med Dia istället för Jaja. Oj, dubbellibbling. Jajamän. Det här var lite av det jag ville se. Jag ville se Martina eller Salih på Bouderra, pointguarden. Lite större tjejer och fysiska tjejer som verkligen kan hålla sig framför någon. Jag tycker att hon Okockyte, hon är lite för vild i försvaret om man jämför med Stålvall och Salih. Nej, den här måste vi skjuta. Det där är skillnaden. Roll och stora spelare på öppna skott. Ta den igen. Ja, jag tycker Tanja har ändå liksom inte tvekat på att skjuta treor i basketligan. Och så kommer vi ut här och så får vi se nu 2 gånger hon tvekar på släpparen här. Det är inget bra. Men Dia satte sina 6:e poängnar. Viktigt att försöka få kontakt, kommer ner under 10. Det är lite weave-moment här. Ja. Transistorna. 5-mannaflätan. Ja. Lång trea. Ja, är bra försvarsspel UDOMINATE. De är aggressiva. De transistorna kommer ingenstans med sin 5-manna och i. Ja, det är bra försvarsspel. Kul att se. Bra high-low-spel, mycket bra passat Dia där. Men Mikael lägger i sina 8:e poäng här. Det där är riktigt vackert. Ja. Det glädjer en coach att... Ja, man blir nästan rörd. Nej, men det är riktigt fint att se. Men det är ju också... Det är ju 10 tjejer här ute som är liksom, det är ju internationella basketspelare, de kan ju lira basket. Ja, det är riktigt hög kvalitet. Ibland känner man som att de är lite för hög kvalitet för damligan. Det är nästan idel landslagsspelare. Jag är också bara inne i att alltså, damligan måste som bara bli bättre också. Ja, för svensk damebasket är ju riktigt bra. Men det får inte vara att den är så ung som den är nu. Alltså folk som är äldre måste kunna fortsätta spela basket. De måste kunna få pengar eller ett jobb. Men det måste funka på något sätt. Om det nu är förbundet eller om vem det nu är som ska liksom se till att den funkar bättre och att den blir bättre, det vet jag inte. Men den måste vara bättre än vad den är nu. Ja, det är, när det inte finns pengar lägger många äldre av. Ja. Paula på Dia. Hennes andra, så det är inga problem. Tycker Dia börjar väldigt bra i andra halvlek här. Aggressiv. Tar sina skott. Nu blir hon utbytt för det bara. Ska jag aldrig ha sagt det där? Nej. Men jag tycker hon har varit en riktigt bra start här. Jag skulle nog försökt mjölka ur någon minut till utav henne. Båda lagen springer liknande inkastspel. De får inga stopp. Nu har de lite poäng framåt. Men släpper man in lika mycket bakåt så... Det är tre där av... Santa uppe 10 poäng. Switcher. Hon är duktig den här tjejen. Alltså. Hon är ukrainska. Hon är lugn. Ja. Riktigt bra pass bak i ryggen där till en poäng, så det är riktigt kul att se. Kommer hennes fjärde trea och den missar hon. Där var de i alla fall uppe med en hand på en och då kom en miss. Det klassiska saldersteget sätter in porten på linjen, så det är bara en 2. När hon tar sitt klassiska, hon står bak till linjen, sätter fram porten, touchar på linjen och endast 2 poäng. Ja, det är synd. Mycket synd att ge bort poäng. Ja. Men å andra sidan, jag skulle vara glad att hon fångar den och skjuter den med självförtroende. Absolut. Igen då. Ja då. Härligt. Uppe 13 poäng här med Santa. Franska coachen är inte helt överlycklig. Nej, en jäkla sving i momentum här. Alltså det Och där kommer en lång trea och svarar. Aj, ja, den där är svår att försvara, så det är så långt ute. Ja. Det är jäkligt häftigt det där. Ja. Alltså att du har det självförtroendet och svara på den här trean. Det är hög klass. Det var ju väldigt tidigt framfall. Alltså det var ju inte något. Det är häftigt att se. Här ser vi, här står hon. Santa tittar bort lite grann och då smäller det. Ja. Jag vet, jag kan väl inte säga att det är ett jättebra försvar. Nej, det var faktiskt det. Stunden sätta kändes det mer. Ja. Men det var ändå ett bra skott. Eller ett häftigt att se. Corollos coach har dragit timeout här. Han har inte alls varit nöjd här i sista minuterna. Det är ju 41-56. Så det är alltså 15 poäng. Måste se fortfarande ganska lugn ut. Ja, men det brinner väl ingenstans. Jag menar, förutom trean där så tyckte jag att vi började som ändå bygga upp lite momentum och spela bättre och bättre. Ja, vi måste ju presentera Claes Hellman också på ny på UDOMINATEs bänk. Just det. Ny UME-coach. Sitter med. Jag skakade hand med honom i morse. Träffade honom första gången. Bra, stadigt handtag. Ja, en rutinerad kille inom basket i Sverige. Han sitter nere på bänken tillsammans med Oskar Stenberg och Bosse Ågren, Malms head coach, står upp och försöker dirigera försvaret. Ja, bra aggressivt försvarsspel här. Ja, bra. Det är viktigt att få ner det här under 10 i alla fall. Ja. Det är riktigt här, full kareta, vänster layup, full fart med två som jagar en i ryggen. Den där är bra. Det är andra lagfaulen här, så det är inga problem. Bra, smart foul. Man märker balterna ofta är duktiga på att veta när de ska ta sina fouls och sådär. Det oftast är riktigt bra på att veta det. Sall öppnar upp för tid där på första steget och det blir en öppen gata. Det var straffad. Ja, nu har ju Sall något otroligt övertag under korgen. Ja. Tanja. Kan man inte gnälla på någon gång så här till korgen. Nej. Tung och stark. Oj. Ja, försvarsspel. Tanja Masamba där. Inte hoppa på 3 sekunder. Ja. Det är bra, jättebra. 13-13 nu. Känns som att UDOMINATE har ett momentum på något sätt. Ja. De kommer som inte någon riktigt mycket närmare, men nej. Det känns ändå som att UDOMINATE har ett flow. Ja. Var det inte det jag sa för ungefär en minut? Ja. Så jag upprepar det du säger. Det är bra det. Ja, jag tycker det är bra. De har tålamod. Hon hade kunnat skjuta den här, men å andra sidan fortsätta lira. Ja. Det är bra. Det är bra försvar. Alltså, det är bra försvar. Sätts mellan 7 och 10 screens i det här anfallsspelet och jag tycker de löste det jättebra. Pratade och var med och tappade aldrig sin gubbe. Ja, kommer det någon liten backscreen här då? Det var en bra krigat. Jag gillar hur Dia kliver in i den här matchen. Kort breather där, han kommer in igen. Ja, bra. Hon kommer in aggressivt nu också. Tvekade på några treor. Fick ta en liten paus och så kom hon in och var aggressiv direkt. Ja. Jag ska sluta säga att folk gör bra saker. Det är så här direkt. Ja, det var ju som jag förra året. Ja. Drömde. Ja, det var ett tufft steg för faktiskt. Mm. Okay. Pointgaren i Corolla är ju fantastisk. Hon styr och ställer hela laget. Ja. Det är en dröm av en sån där pointguard som fördelar bollen, kan skjuta, kan göra poäng. Ja, men Dia hänger på här, vet du. Hon är med. Hon är med, de byter. Ja, och det kommer alla stortjejer utanför trean nu. Ja. Ja, de spelar jättebra försvarsspel nu, det måste jag säga. Dia är trött. Dia är trött, men det är bra. Ja. Det är bra, hon krigar på. Fan, jag gillar det. Tycker hon gör skitbra. Skitbra jobb. 13 minuter. Ja, hon är jättefrustrerad. Hon går iväg från coachen. Jättefrustrerad är hon. Jag tror hon kan vara lite frustrerad för att spelarna inte följer det de ska göra. Ja. De var inte beredd på så här mycket byten i försvar, tror jag, när de kom in i matchen. Ja, Bouderra är jättefrustrerad. Hon kan inte se bänken från tvn, men hon är jättefrustrerad. Backup-garen här, Victoria Maikodomi. En väldigt bra backup point guard. Atletisk, jobbar hårt. Det är hon sexan här, ja. Victoria. Ja. Inte någon jätteskytt och sådär, men jobbar hårt för laget. Ja, hon har inte skjutit alls speciellt mycket. 0% från trepoängslinjen och 16% från tvåan. Verkar kriga på bra i försvar. Fysisk. Ja, det där är riktigt bra. Håller den högt, fångar den högt. Många stora spelare tar ner bollen och ska börja pumpa. Men det är fantastiskt att hålla den där uppe. Ja, då får hon faulen med sig. Nej, vi har ju sagt det förut, och det är bra klass på spelarna som är på golvet nu. Oavsett vad det görs för byten så är det riktigt hög klass på de som spelar bakom. Nu är det 11 här. Viktor får ett stopp här nu. Screen, byter på den där, och där ser vi att det är backup pointguarden som är inne, för att där är jag ganska säker på att Bouderra hade gjort något helt annat med bollen. Franska coachen är inte glad på det, han vill ha ett skott där. Ja. Jag tror inte hon var riktigt med på tiden då. Jag kör vi kvar. Det är riktigt. Ja. Och 11 poäng här nu i fjärde. Vi ska få se lite highlights här tror jag på Amel, nummer 4, Amel Bouderra under matchen. Det är vackert, i början orörd. Men nu senare så sätter de mycket mer press och är mycket jobbigare med henne. Hon har ett spelsinne som få har. Och kan verkligen skjuta. Tuff move när man är 1,60. Här har vi alla screens. Samma spelet här. Nu springer igenom 4-5 screens på den här. Vi ser hur frustrerad hon börjar bli ju längre matchen går. Jag tror hon kommer in nu direkt här i fjärde. Coachen har fullt förtroende för henne. Det är hon som pratar med laget. En riktig ledare. En riktig ledare. Hade vi inte suttit 60 meter ifrån nu så hade jag kunnat översätta åt det vad de sa. För det är mest franska de pratar. Även om de har amerikaner på laget så är det är franska hela tiden. Coach pratar franska och så får de översätta till engelska. Ibland slinker ut något engelskt ord. Men mest franska. Själva här, starten nu tror jag är otroligt viktig. Kommer ju de inte under 10. Det är som en liten psykologisk gräns där just 10. Ja. Vet jag inte vad de väntar på. Nej, inte jag heller. Det verkar vara statistiken de väntar på lite grann. Ja, vi också va? Ja, vi väntar också på statistiken här inför den tredje perioden. Då är det säkert det att de väntar på att vi ska få statistik. Det måste vara det, ja. Nu är det igång i alla fall. Jajamän. Jaja är inne tillbaka igen. Aggressivt, hårt höger Tanja. Mycket bra. Jag tycker att de ska gå upp där istället. Gå på kål istället för Zenta Melnika. Ja. Bra snurr på bollen. Stålvall, ska vi se om hon får upp något här. 8 kvar. Det är bra försvarsspel. Ja. Men bättre anfall. Ja, exakt. Hon var inte så nöjd med sitt försvarsspel. Jag tyckte ändå det var bra. Alltså. Ja, Stålvall joxar runt. Ja. Upp ett skott. Men slutar inte spela. Nej. Och det är viktigt. Det är viktigt. Vi ser här på den här lilla skylten. UDOMINATE stavar sitt UDOMINATE med ett litet i. Mitt i allt. Vet du något om det? Det är många som gnäller på vårat BSKT. Och så ser jag det här nu att det är inte bara vi som är lite dyslektiska. Nej, det är sant. Fortfarande bytande försvar. Bra bollrörelse. Oj, här måste vi klara. Nej, samma move igen. Det är 24. Det var blå 24 där. Ja. Det var en gränsfall där. Ja, jag skulle vilja se reprisen på den där. Nu får vi se den. Bra, vi får se klockan samtidigt. Ja, men vi ser ju... Det är ingen röd. Det är inte. Ja, nu är vi nere på 7 poäng här. 9 minuter kvar. Okockyte har gjort 15 poäng. Mycket Mike and drill för henne. Ja. Riktigt duktig där runt borgen och avsluta. De fortsätter med samma spel. Mycket bra, mycket bra. Ingen attack av Bouderra här. Och då blir det turnover. Ja. ska vi kika här på reprisen. Får vi se klockan? Ja, det är nog rätt. Alltså det är gränsfall. Ja. Ja, vi ger domarna rätt till det här också. Ja, det tycker man skötte jättebra domarna. Det är FIBA domare. Jag har knappt märkt att de är här. De har varit, jag tycker att domarna har varit fantastiska. Ja, jag är beredd att hålla med. Riktigt bra domare. Jag vet inte, har det varit mycket klagomål från Bosse eller franska coachen? Nej, ingenting. Inte vad jag tänkt på. Det har inte varit någon varning på teknisk. Nej, eller... det är ganska tufft. Alltså, du får prata med domarna, men du får ingen gensvar. Nej. De tittar inte på henne. Nej. Och det är lite frustrerande som coach när man är ute i Europa med domarna. Ja. Jag vill gärna prata. Men de tittar inte ens. Jo, jag har märkt att du... Ska vi se här. Lite felpass och Sally fick inte riktigt tag i bollen. Och Judomic får tillbaka bollen. Det här gillar vi. Det gillar vi. Det är bra. Jajamän. Bra. Bra, och så Stålvall på Bouderra här. Får vi se om vi kan hålla kvar henne på lilltjejen här. Oj. Oj. Alltså det var ju straffad. Men det är det där jag menar. Jag tycker att Stålvant är mer solid i försvar än Okockyte är. Det är någon chansning här och där. Och lite för aggressivt ibland. Och det händer såna här grejer. Det är därför jag kan tycka om att de har Stålvant på dubbling på Bouderra. Aj, Dias axel. Hon tar sig direkt i axeln. Ja. Det ser inget bra ut alls det där. Nej. Och ser jag på reprisen hon landar. Jag vill gärna inte se det här. Och så kollar jag ändå såklart. Ja. Men jag vet inte om den är... Nej, det var inte den axeln hon ramlade. Men det måste som stört. De springer direkt ut i omklädningsrummet i alla fall. Ja. Är inte kul alls där med axlar. Och speciellt inte på stora spelare. Inte alls kul. Jag själv har haft en uled otaliga gånger. Och även opererat. Och du är stor. Just nu är jag stor. Ja. Vi väger väl lika mycket nu. Ja, det gör vi. Ja. Nej, men skämt åsido, det är en ganska allvarlig skada för spelare. Och... gör man illa så många gånger så kan det vara problem att fortsätta karriären. Nu ser vi här. Det där måste vara osportsligt. Ja, jag försöker visa verkligen att de slet i tröjan. Vet du att det här håller på att spåra, för att nu kommer vi få se det igen. Och regeln säger ju att domaren ska inte blåsa om hon kan fortsätta springa framåt. Men det där är bakifrån och de sliter i tröjan. Vet du där, oavsett vad regeln säger tycker jag att de ska blåsa osportsligt på det här. Ja. För det finns ingen lag i världen som vill fortsätta på det här. Ja, men jag tror man såg inte det. Jag visar och han visar med vadå? Ja. Nej, jag såg den där så här. Jag tycker det var skrämmande. För det där ska inte vara på en bossbra. Nej. Nej. Hon är riktigt bra. Ja, hon är fantastisk. Och då är vi uppe i 15 igen. Ja. Men det är ofta det här små människor. De är ganska vana att bli uppostade. Och hittar som ändå, på den här nivån så har de ändå hittat ett sätt att inte bli uppostade. Nu är det inte många domslut som går ju domarens väg här. Ja. Nej. Ja, vi tittar på den här. Så Martina var helt säker. Ja, den här, hon drar ju tag i tröjan. Kolla, det är strut. Och hon vill till och med ha fan, hon sträcker upp handen. Ja. Men det där är ju en osportslig. Och där var det missar om skottet. Ja. Från syskorna vände, så det var ju väldigt plus för. Och jag blev lite frustrerad. Ja. Nu ska vi se här. Där. Pang. Och jag tror att ingen hade nog blivit besviken om det där blev UDOMINATEs boll. Nej. UDOMINATEs boll. Nu pratar jag... Nu vart du norrländsk. Jag vet inte vad jag blev där. Nej, det har varit så hela matchen. Det var berömt som kommer misstagen. Det har berömt domarna väldigt mycket. Jag tycker det är två misstag de gör på kort tid. Ja, fransyskorna är ju ett lag som är riktigt bra. De går ju bra i franska ligan och de har slagit Villeneuve här ganska nyligt. Så det är ett otroligt komplett lag. Oj. Det är roligt att se sådana här lag. Hörru du, det var bästa screen jag har sett på flera månader. Men hon fick ont själv. För Okockyte försökte, eller hon rammade screenen. Får vi se den här. Kalena Lewis, bra screen. Riktigt bra screen. Ja. Okockyte, gjord av stål. Ja, hon gjorde inte min. Nej. Hon är som en robot. Springer igenom jättestora screens. Det är så fint med fransyskornas försvarsspel. De är stora slidar med. Alltså det är riktigt roligt att se. Ja. Sen det är klart, det hade ju hjälpt om någon kunde sätta en trea. Det blir ett helt annat hot. Det blir så mycket lättare. Vi ser Okockyte nu. Hon kan ju springa runt och försöka göra spel och passa folk. Men någon måste sätta bollen. Ja, Okockyte har gjort 15. Det är ganska utskilt. 2 på 10. Stålman och Zenta som är på 10. Stegfelen, sen över Santara. Här har vi någon stålvant. Och jag tycker att, jag vet inte om det är bara min bild matchen, men det känns som att hon får som inte så mycket lägen. Nej, hon har väl scoutat och så att hon släpper inte. Ja, men ändå fullt jäkla ös. Fullt ös från henne. Ja. Och turen där. Så man kan hitta henne här i hörnet nu. Inte det, jo, där har hon. Ja, man märker att de har scoutat henne. På weakside så är de tidigt där. Ja, tidigt där. Alltså de är inte någon hjälp och djup från henne. Och det är bra. Bra försvar det. Bra försvar för Zenta där. Det är foul. -4:34 kvar, -15. Ja. Nu har ju franska laget gjort 72 poäng. Men jag tycker som ändå att de jobbar ändå någorlunda rätt grejer i försvar. Jag vet inte om jag låter dum som berömmer deras försvar just nu med 72 poäng här, men... Nej, jag håller absolut med där. Oj, det där var en lite ful smäll av Tanja. Vi får se. Han skickar ut armen lite grann där. Det är mer klumpigt än vad det är mening. Ja, absolut, absolut. Det kändes säkert inte som att det var någon cheap shot. Kopplat dit där, någon skada. Hon är nere i hörnet och blir omhändertaget. Ja. Jag tycker att vi ska sätta jättemycket press på den här andra pointgaren. Ja, där löste hon ju jättefint. Mycket bra pick och roll-spel där, fransyskorna. Vad tycker du UDOMINATE saknar för att komma upp till roll och stanna? Lite mer struktur i 5-5 anfall och en eller två skyttar till. Ja, tackar vi Aja där. De kommer ut, jag tycker också väldigt sällan det är att de får stopp och så får de springa. Alltså, det blir som att även om de får stopp för fransyskorna så blir det som ändå att de får inga snabba uppspel enkelt. Nej. Jag tror att när de inte är så bra 5-5 och inte så himla heta utifrån heller så behöver de nu med 3:39 kvar snabba uppspel och kanske knacka ner några öppna treor. Ja, och så trycker vi lite grann här. Ja, de är bra på att stoppa första. Så ja. De är där direkt. Ja, den där smäller bra. Jajamän. I med den där då. Här. Ja, men det är bra saker. Bra tryck upp på henne då. För det är som att nu är det 3 minuter kvar. Och det kommer bara fortsätta så här om det inte ändras något. Kan man gå in i någon press eller någon dubbling eller någonting? Någonting måste hända. Det där måste... Nej. Den där måste vi... Så de har vant sig vid det här att bytade försvaret nu. Ja. Det är lugna och trygga. De verkar vara trötta. 3 stycken halvjobb där hemma. Då måste vi sätta, de måste sätta de där skotten. Ja, det kommer att byta där. Hon är helt slut här. Alicia Devon. Hon har varit otroligt duktig idag. 21 poäng. Har krigat. Har 5 returer. Någon 5 turnover också. Vi kommer nog inte få se Amel Bouderra någon mer idag. Hon sitter med handduken över sig. Mm. Luleå spelar ju mot Wasserburg. Det gör de. Gjorde. Det är slut och det är förlust med 37 poäng. 49-86. Nej, det var inte nära någon gång. Ja, det är lite tråkigt för nu försvinner UDOMINATE chans också att gå vidare om de inte vänder de här 18 poängen på 2-12. Mm. Båda lagen i lagfrån. Ja. Interspel. Elevator screen. Ja, det är ett jättebra spel av fransyskorna där. Bra inkastspel. Där har vi behövt mer den här matchen. Mycket mer. Det är... ja. Martina Stålvall 3 av 11 idag. Tyvärr. 3 av 8 på 3 poängslinjen. Ja. Men de har varit och gnugga på en mycket och nett och spelar hon liksom 33-35 minuter per match, så klart att det är jobbigt att sänka skotten. Ja. När du är trött. Man har gått tunga minuter på många. Ja. Okockyte 31 just nu. Masamba 34-30. Stålvall 32-37. Det är tuffa minuter med tufft försvarsspel och högt tempo i matchen. En och 22 kvar, minus 18. Känns som matchen är över. Det känns inte som det, men det är ju det på tavlan. Ja. Jättefin move där. Ja. Två crossover. Ja, det är ju en ganska rättvis ställning på tavlan just nu. Men jag har fortfarande minnen från när Villeneuve var här. Var det 2 år sedan de var här? Ja, 2 år sedan. Och ett mycket bättre lag. För det är bland det mest välspelade lag jag har sett i mitt liv. Herrar och damer. Det är lag som kom hit och spelade mot UDOMINATE för 2 år sedan. Jag var ju med och coachade den matchen. Och de var riktigt bra. Och har jag inte fel, så du sa att de vann nu mot Villeneuve. Det här laget. Nu är det i och för sig 2 år sedan. Men, och förra året så vet jag att de här skrällde och gick vidare till semi. Där de åkte ut mot Villeneuve. Som enligt coach har dubbla budgeten mot de här. Ja. Jag vill nu omsätta 3 miljoner euro ungefär. Så cirka 30 miljoner. Mm. Så om det är hälften på de här, då är det ju 15 miljoner på de här. Ja. Och det är ju en väldigt skillnad jämfört med svensk dambasket. Ja, oja. Oja. Och det är väl så många herrlag som är där uppe heller. Nej. I Sverige. Absolut inte. Det är kultur, det måste byggas. Alla måste bli bättre. Det är ingen magiker som kommer komma med 15 miljoner en vacker dag, utan det måste byggas upp pengar. Det är det UDOMINATE håller på med nu. De har inte varit uppe i Europa så länge, men det känns ändå, det är en liksom målsättning att vara i Europa och bli bättre i Europa. Samma sak Luleå basket gör ett jättebra jobb med att försöka växa. Jag tycker det är bara lite synd att det inte ska vara fullsatt i sådana här matcher. Ja. Det är roligt att se bra basket. Ja. Ja, men det är också kulturgrej där. För jag kommer ihåg det var samma sak när jag var yngre och Planja spelade i Europa. Då var det samma sak. Det kunde ju vara mer folk på en ligamatch. Ja, om jag inte missminner mig helt så var det publikrekord i då var delfinen mot Kärser tror jag var. Ja. På 7000 pers. Så mötte de Maccabi Tel Aviv en vecka eller 2 senare. Då var det 400 i Pontushallen. Ja. Och Maccabi Tel Aviv är ju en väldigt stor klubb ute i Europa. Mm. Ja, nej, så det är ju kultur. Det är kultur. Det måste byggas upp. Okockyte sätter båda straffkasten. Jämna till det lite grann. Det är fortfarande en ganska rättvis ställning på tavlan. Vi får det under 20. Ja. det får vi. Det blir 18 poängs förlust. UDOMINATEs Europacup-äventyr är över, fast de har 2 matcher kvar. Väldigt viktigt för dem att fortsätta jobba på det här och även ta de här 2 matcherna på riktigt allvar. Skaffa sig erfarenhet och kan vara väldigt viktigt inför slutspel i damligan. Absolut, absolut. Men bara den europeiska erfarenheten som man ser, som de redan har i form av massor med landslagsspelare, så ser man ju att de som har det spelar med pondus i de europeiska matcherna och känner att de har gjort det förut. Det är viktigt. Det är ingen jätteglädje hos våra syskon, utan det är... Nej. Jag är nästan besviken nu. Lite stel stämning. Ja, lite del så jag där på... Och där Alicia Devon. Då har vi till igen också. Ja. Ja, nu börjar de ha förstått. Då är tag. Nej, men det är jätteroligt att se sådana här lag komma hit och spela. Lite highlights kommer här från matchen. Dia tycker jag var jättebra idag. Mm. Absolut. Slutade på 8 poäng. Har en retur där. 4 returer. Någon retur till som de väl kunna behöva av henne. -5 plus minus på Dia. Ja, på 20 halva matcher har de förlorat med 18. Det är jättebra. Och Melnika går -8. Alla trearna är ju bara godis. Och jag har mycket basikgodis här i den här pointgarden. Ja. Bra show. Ja, man blir glad i coachhjärtat när man ser så. Jag tycker publiken ska vara glad för att se det. Ja. Där vill man däremot inte se. Ja. Jag tycker det ändå var en rolig match att titta på. Mycket fart. Mycket fart, mycket kämpavilja. Ja. Man märkte verkligen att båda lagen är riktiga krigarlag. Ja. Så man får hoppas att de tar det vidare och satsar på de 2 sista matcherna och skaffa sig erfarenhet. Då får vi väl tacka för oss. Ja. Hoppas ni njöt och tittar på en bra basketmatch. Tack ska ni ha. Tack. Hej.